Hjärtligt välkomna till det här mästarmötet i bordtennis mellan våra två champions, Kjell Johansson, som till vänster om sidan, hjärtligt välkommen Kjell, och Alsér, nuvarande Europamästaren i singel från Moskva. Vi hälsar också en liten publik som vi har i studion på cirka 50 personer, hjärtligt välkommen. Ja, Kjell Johansson och Alsér har mötts otaliga gånger, de vet inte själva hur många gånger. Bara nu under sommaren, sen säsongen tog slut med Europamästerskapen i Moskva i april, så har de rest runt praktiskt taget hela världen. Jag tror att Hasse, du får berätta lite grann om er turné. Ja, vi var i Japan på världsutställningen först. Spelade på Expon mot Hasegawa och Ito, japanska världsmästarna. 5-0 till Sverige inom parentes. Ja, det var inte på världsutställningen. Sedan efter den spelade vi 3 landskamper mot Japan. Och då den första matchen vann vi med 5-0. Sedan vann vi med 4-1 den andra och så fick vi stryk 3-2 den tredje matchen. Och därefter så fortsatte vi mot Australien. Vi spelade i Hongkong 2 matcher också. Sedan möttes vi många gånger i Australien. Jag vet inte hur många. Nya Zeeland? Ja, Nya Zeeland också. Det räknar jag in där i Australien. Ja. Ja, vi ska börja matchen här som ska spelas i bäst av 5 set. Jag ska se till att jag lottar om serven. Reglerna kan ni väl utgå ifrån. Det hoppas jag att jag klarar. Ska du förresten visa när vi talar om regler vad en riktig kantboll är för någonting och vad en icke godkänd kantboll är? Ja, bollen den måste ta på ovansidan utav bordet för att man ska få den godkänd. Så att den måste komma ovanifrån. Och träffa på det här viset. Många gånger så kommer den ifrån sidan och då träffar den här. Ibland är de väldigt svåra och avgör om det är en riktig kantboll eller inte. Men när bollen studsar uppåt efteråt då brukar den vara riktig. Jag kan fråga Kjell, hur många möjligheter har man att välja när man har lottat om serven och säger att det lottar att du vinner lottningen? Vad kan du välja då för någonting? Ja, antingen kan jag välja att ta serven. Eller också lämna ifrån mig den. Men då får jag inte välja sida. Mm. Och så kan du alltså välja sida också. Kan jag välja tre sida möjlighet. Också? Ja, det finns faktiskt en fjärde möjlighet. Jaså? Ja. Du verkar vara regelexpert. Nej, men du som egentligen man borde veta det om du tänker efter. Du kan alltså överlåta åt Hasse att han får välja först. Den chansen finns. Ja, det finns nog också, men det gör man aldrig. Alltså, för att be dig gå över då på andra sidan så ska jag försöka verkställa lottningen. Det betyder alltså att Kjell väljer vilket han vill. Serva. Ja. Och Hasse Alsér står kvar. Matchen alltså den i bäst av 5 set kan börja. Varje set spelas till 21. Om det inte blir 21-20. Det ska vara 2 bollars 2 poängs skillnad. I så fall fortsätter man till 22, 23 och så vidare. Alltså Kjell Johansson vid serven. Varsågoda. Första bollen går till Alsér, 0-1. Ett lika. Fint kontraspel av Alsér, ger poäng, 1-2. Och där fick vi för första gången ikväll ett litet smakprov på Kjell Johanssons så kallade hammare. En snabb forehand, 2 lika. Och fint spel över bordet, så kallad halvvolley. Och det är 2-3, servbyte, Alsér servar. Två, fyra. Tre, fyra. Mm.
Det är fyra lika. Och en listig skruvad serv, 5-4. Nätserv går om. Och det är 4-6. Kjell Johansson missade lite grann en stopphåll så att Alsér hoppade fram och klippte in en forehand. 4-6. 5-6. Och lika 6. Kjell Johansson i ledning, 7-6. Kantboll. Och det var en sån där som måste godkännas. 7 lika. Servanbyte, 7-8. Neto ut, 7-10. Alsera en serv kvar. Det är alltså servbyte. Vi var femte boll, eller var femte poäng. Åtta, elva. Alltså en serv till. Och 11-9. Det var en bra serv, säger Alsér, för det var fin överskruv på den. 12-9. Tolv lika. Alsér har alltså hämtat upp den här ledningen. Tolv, tretton, Alsér servar. Lika, tretton. Tretton, fjorton. Tretton, femton. Tretton, sexton. Det var ett riktigt tillslag. 17-13. 18-13. 13. Och Alsér slog ett stort slag i luften där. Missräknas en aning på en skruvad boll. Det står nu 19-13. Tjugo,
domaren måste applådera här också. Det brukar man inte göra i vanliga fall. Och det slutar med att Alsér vann den bollen, men det är Kjell Johansson som leder med 20-14. –21-14 till Kjell Johansson i första set. Det var ett typexempel på Kjells hammare. En snabb fåran om ett väldigt tryck. Rörelsen ser kort ut, men i verkligheten är det fråga om en lång armrörelse. Men som sagt mycket snabb. Ett, två. Ett, tre. Servbyte. Tre, två. Man nämner alltid den siffra först som servar. Tre, två betyder alltså att Kjell Johansson leder med en poäng. Fyra, två. Skickligt spel från Alsérs sida. 4-3. Fyra lika. Det var nedserv. Fyra, fem. Snabbt, fint kontringsspel med backhand. Det är lika fem. Alsér servar. Ja. Alsér som trycker på med sin forehand. Och så får vi se hur pass snabb Kjell Johansson också är på fötterna. Han leder 6-5. Sex lika. Sju, sex. Lika, sju. Servbyte, sju, åtta. Betyder med andra ord att det är Alsér som leder med en poäng. Sju, nio. Till Alsér. Det står 7-10. Åtta, tio. Nio, tio.
Och där gick Alsér på två servar i följd. Det ser man sällan. 10 lika. Alsér vid serven. Tio, 11. Synnerligen förnämligt spel där Kjell länge öste på med sin hammare och Alsér och ramspelare nummer 1 i hela världen med en oanad snabbhet för fötterna och med ett sjätte sinne för var motståndars bordshalva befinner sig. Så lyckas han. Det var så att jag kom av med räkningen. Jag tror det, ja. Alsér servar leder med 11-10. Tolv, tio. Tretton, tio. Tretton, elva. Ser en serv kvar. 12-13. Tretton lika. 13. Fantastisk räddning av Alsér. Han hann med och reagera där. Mycket bra gjort. 13-14. 14 lika. 14-15. 14 serv kvar. 15 lika. 16-15. 1 poäng. Alsér kom av sig för att bollen touchade nätkanten. Det är lika 16. 17-16. Det var en sån här skruvserv igen. 2 poäng hur Alsér vann 2 poäng i följd på sin serv. 18-16. Kjell Johansson servar. 19. 18-19. 19 lika. 19-20. Alsér har sett boll.
den setbollen klarade Kjell Johansson av med en 4-5 raka forehandsmatchar. Och det är 20 lika. Och Kjell har tur, han vinner på kant. Tar ledningen på en kantboll. 21-20. Och så Alsér det lite otur där, net och ut. Och det betyder att Kjell Johansson också vinner det andra setet. 22-20, har det första 21-14. Leder alltså matchen med 2-0. De här två möts nästan varje år i SM-finalen. Möts en 6 gånger tror jag. Vunnit 3 gånger var. 1-0. 2-0. Bägge har vunnit 2 Europamästerskap var i singel. Och 2 världsmästerskap har de tillsammans i dubbel. Fin stoppboll. 2-1. 3-1. 1-4. 1-4. Oj då. Fruktansvärt hårt och snabbt. 1-5. 2-5. 3-5. 3-6. 6-4. Servbyte. 7-4. 8-4. 9-4. Kjell i ledning 5 poäng. 9-5. 6-9. Han ser avgjort flera gånger här med sin forehand. Försöker ibland slå Kjell med hans vapen, egna vapen. 8-9. 9 lika. Det var en fin upphämtning på 5 poäng av Alsér. Nio, 10. 10. Alsér kantboll och det är 10 lika. Kjell Johansson ska serva.
Alsér i ledning för första gången i det här setet, 10-11. Det är Kjell som är utanför och river ner barriären. Poängen till Alsér. Och det är 10-12 och vi har sett här hur Hasse Alsér har vunnit många poäng på sin föran här under det här sättet och den här, i den här upphämtningen. 10-12. Kjell missar en serv. 10-14. Han ser i ledning 15-10. För en stund sen låg han under med 5 poäng. Sexton-elva. Ja, den här gången är det Alsér som trycks tillbaka längst ner i hagen. 16-12. Sexton-tretton. Fjorton-sexton. Fjorton-sjutton. Och nu har det gått nerv i den här matchen. Alsér måste alltså vinna. Annars har han förlorat matchen. Femton-sjutton. Femton-arton. Femton-nitton. Kjell har en serv kvar. Alsér servar 19-16. Och det ledde han med också i det förra setet. 19-17. Tre setbollar för Alsér. 20-18. 21-18 för Alsér. Ställningen alltså 2-1 för Kjell Johansson efter setsiffrorna 21-14, 22-20, 18-21. Alsér servar. Varsågoda. Kjell har börjat bäst i varje set hittills.
1-3. 3-2. Kjell Johansson servar. 4-2. 5-2. 5-2. Hur snabb Kjell ändå är på fötterna. Närmast lika snabb som Hasse. Som passerade Kjell här och det står 5-3. Det är detta som är Kjell Johanssons hammare. 6-3. Ja, det är fint spel nu. 3-7. 3-8. 4-8. 4-8. Ja, att Kjell hann fram på den stoppbollen som Hasse la, det var förvånande inte bara Hasse själv utan större delen av publiken här. Förlåt mig. 5-8. 5-9. 9-6. 10-6. 10-7. 10-8 som verkligen var värd en lång applåd. 10-8. På grund av tidsbrist har vi gjort ett klipp här. Alsér vann fjärde set med 21-14. Okej. Okay. Första poängen i det sista setet till Alsér, 0-1. Netserv. 0-4.
5-0. Sex, noll. Ja, en våldsam duell. Och ni poängen för första gången jag sätter till Johansson. 6-1. Får han i så kallad fel hörn. Alsér blev passerad. 6-2. Nej, var inte rädd. 6-3. Var inte rädd, så Alsér. Han menar att han ska inte vara tvekad på till anfall. 4-6. Kjell serva. Fem, sex. Sex lika. Kjell har ätit upp hela den här ledningen på 6-0. Fin överskur. Toppad fåran från Alsér. Bra poäng. 6-7. Sex, 6-8. Sex, 9-6. 10-6. Och det blir sidbyte i det femte och avgörande setet. Alsér i ledning med 4 poäng. 10-6. Tio, 7. 11-7. 11-8. 8-12. Nio, 12. 9-13. 10-13. 11-13. Bra, säger Kjell åt sig själv. Och det var det ju. 14-11. 14-11. Netserv. 14-12. 14-13.
Och så missar Alsér. Slog strax utanför bordet. Det är lika nu, 14 lika. Fjorton, sexton. Kjell Johansson server. Femton, sexton. Femton, sjutton. Det var net och ut, 16, 17. Bra. Och så lika, 17. Kjell Johansson är en serv klar. Och så slår Kjell in en forehand som tar på längst ut på kanten. 17, 18. 2-2 i set. Sjutton, nitton. Oj då. Snabb och hård får han i fel hörn. 17, 20. Kjell Johansson har 3 matchbollar. Och 21, 17 för Kjell Johansson. Som har vunnit detta mästarmöte i bordtennis. Gratulerar. Tack, Kassim. Med siffrorna 21, 14, 22, 20, 18, 21, 14, 21, 21, 17. Och Erik Ekstigen, vice ordförande i Svenska Bordtennisförbundet, kommer in i hagen och delar ut ett första pris. Något andra pris har vi inte, men vi tackar och gratulerar. Även Hasse Alsér förstås, som, och det var en... De har bjudit på en väldigt trevlig och spännande bordtennisunderhållning.